som har de lustfyllda kreativa programmen som skapar möjligheter i framtiden. Så, rymden ska vi säga de magiska orden. Och sax. Ja, nu ska ballongen ut på en fantastisk resa och jag får säga att jag också gjort en fantastisk resa här. 40 år, många år faktiskt. Men det är jätteroligt idag att kunna återigen använda Värnhemskolan. Och när tjejerna nu klipper bandet så lyckönskar jag till den nya Värnhemskolan. Varsågoda. Kom igen nu!